Jag ska träffa Kenta. Nej, det ska jag inte alls. Jag ska hämta Kenta som jobbar på Cementa. Men skiftet var igång så jag fick vänta. Tog ett varv i rondellen. Jag tog väl två. Ville visa lite bona hur en Honda Civic kunde gå. Men Gud gjorde slite med vänster hand. Eller också håll han sin ritning bak och fram. Tingstäde och Lärbro känns ju helt rätt. Men slite stället som suger fett. Och förlåt vår Herre om han slarvade lite när han gjorde slite. Jag har luffat runt norra Gotlands arkipelag. Asunden en halvtimme och rute misslaper en helt annan dag. Allting var ju trevligt i blese och nej, barläst och väg och med viken. Men när jag kom till Slite blev jag rakt besviken. För Gud gjorde Slite med vänster hand. Eller också håll han sin karta och ritning bak och fram. Tingstäde och Lärbro känns ju helt rätt. Men Slite är stället som suger fett. Ja. Jag går på Storgatan och tänker vad fan. Storgatan och tänker vad fan. Gud gjorde Slite för att jävlas med Satan. Oh, tack för det, tack för det.